Välkommen till testet med mig Hans Olsson och Nils van der Poel. Det här är avsnitt 3 idag. På menyn har vi taktiska äventyret. Extrem fysisk anställning i 4 timmar ute i ödemarken. Och där de tävlar som lag. Idag finns alltså riktigt goda förutsättningar att komma vilse i svenska fjällen. Jo. Vi har bjudit in 20 deltagare att få testa och tränas med självbjuden i min OS-satsning. Vi ska utmana dem i olika discipliner upp och ner för backen här i Sälen. En miljö som faktiskt påminner väldigt mycket om den jag själv tränar i. Det är ett väl utvalt startfält som har gott om medaljer från både EM, VM men också världscup. Så nu ska vi få se hur de trivs i mina skor. Har du något det värsta jag gjort på länge? Test nummer 3, det taktiska äventyret, är ju baserat på fjällvärlden här i Sälen. Och det är 40 stycken kontroller som är utplacerade på olika kluriga platser. De ser ut så här och de är nedstoppade i jorden. Och där ska ju då tvåmannalagen samla de här så många som möjligt. Och de här lagen kommer ju baseras utifrån test 1 och 2. De är olika poäng besatta på olika platser de är på då. Så att ju svårare de tar, desto mer poäng får du. Och hela testet är ju egentligen baserat på din kärlek till att komma ut på fjällvärlden. Jag försökte ta tillfället i akt och utforska de platserna jag var på när jag var på ett träningsläger. I alla fall blev jag duktig på det senaste året. Så att, ja, det är lite upptäcktsfärd det här skulle jag säga. Och det är också som jag tycker är ganska kul här. Det är ju inte bara löpning eller bara cykla, utan nu är det ju kombinerat att både cykla och springa för att ta de här kontrollerna. Exakt. Det ska bli spännande. Jag är supertaggad för att köra med Maria som är grymt stark på just det här, det är hennes område. Så det ska bli jättekul. Test 3 är som en AIM Challenge-tävling och jag kom att tävla ihop med superstarka Åsa. Och det känns jättekul. Jag hade äran att vinna AIM Challenge i damklassen i somras. Så jag är oerhört peppad. Jag heter Åsa Ernholm. Jag är 40 år gammal, kommer ifrån Sundsvall. Har bott i Stockholm i 18 år och bor i Åre nu. Idag tränar jag gravelcykling och springer en hel del på fjället. Det bästa med att tävla är att se hur långt man faktiskt kan pusha sig själv. Och mäta sig med andra kan ju också vara kul ibland. Första obligatoriska, så tar vi det som går på vägen. Så tar vi nästa obligatoriska om vi tror att vi kan få med något på den. Först och främst blev jag, när jag fick veta om test 3, blev jag väldigt glad att Micke och jag skulle få köra ihop. Vi har ändå hittat varandra lite här och det kändes som en bra partner att kampera med ute på fjällen. Jag heter Johan Kastensson, är 35 år och kommer från Eksjö i Småland. God morgon. Hur är morgonen nu? Ja, det är en väldigt fin morgon. Skedra platser. Färdiga. Leder. När vi fick kartan så såg man ju att det kommer bli stor del cykling. Och då är de här kontrollerna värd lite olika mycket poäng. 14, 19, 14 och sen upp, ja precis. Ja, men när vi röck kartan och får se den så blir det alltid lite kaos i huvudet. Bara vilka kontroller ska man ta först? Och sen tyckte jag att det var väldigt svårt att det fanns massa obligatoriska. Så det blev en helt annan taktisk utmaning. Det kommer ta tid det här, att det var väldigt mycket kontroller i förhållande till hur lång tid vi hade. Så vi räknade baklänges och bestämde att halvvägs in, där måste vi vara efter 2 timmar, annars kommer vi aldrig klara det. Våra 3 första, vi kommer börja med att dra ut här på vägen och plocka några små på vägen här för att gå mot 29. Lycka till! Jag tror det kommer gå jättebra. Jag tror att det kommer vara svårt att kalkylera hur mycket man hinner på 4 timmar. Jag hade blivit stressad när alla får kartan och så är det något lag som sticker iväg. Det hade varit svårt att hålla lugnet, tror jag. Mm. Men nu man måste låtsas om det. Nu sticker de åt fel håll, det får man tänka. Ja, en bra tänk. Skönt att ni är här, då kanske vi är på väg åt rätt håll. Jag ska köra med Anton och det känns väldigt kul. Han hade inte så mycket kartkunskap heller, så det kan ju bli väldigt spännande, känner jag. Jag tror ju att jag kan kartan ganska bra. Väldigt duktig på läsaren, så jag hoppas inte han är för lätt övertygad utan att han faktiskt vågar säga nej, tror att det är vänster inte höger. Det var jag, Stephanie och Marcus. Jag har inte hållit på med orientering eller något sedan tidigare. Men som tur var
mina lagkamrater kunde, ja, visste hur man läste karta. Navigering och sånt, ja, man har ju orienterat. Även här i Sälen i 2016, när O-ring gick här, så var man ju här i 5 dagar. Och dynamiken funkar bra. Vi alla var överens om att vi var lite underdogs och skulle bara ha kul. Hinna med alla obligatoriska. Det var fantastiskt väder. Blå himmel, sol i liksom slutet av oktober i svenska fjällen. Det är helt overkligt. Precis innan första obligatoriska kontrollen var det lite stigmyrcykling. Den kontrollen satt på en bro. Det var lite svårt och jag slarvläste väl lite grann. Så vi råkade komma på fel sida om den där lilla bäcken. Och så behövde vi hoppa över någon lite mindre bäck innan och fick gå runt lite så. Ja, frågan är ju vem som blir först att ta den första obligatoriska kontrollen. Killarna kommer från andra sidan ån och så har vi några tjejer på väg in här bortifrån. Ja, det blev ju en navigationsmiss, men det var, om jag kan skylla på något, svårt att läsa på kartan riktigt här. Ja, gå ut och stämpla där på ön. Man ska alltid ha något att skylla på, det är viktigt i idrott. Man kommer på det redan innan frågan kommer. Vad ska jag skylla på den här gången? Hur många kontroller har ni tagit hittills? Det här är andra. Det kommer vara svårt för alla lag. Du ska stämpla ute. Jag tror vi ska möjliga upp och ta ut 6 på en gång. Ja, men test 3 handlade ju väldigt mycket om att ungefär kunna räkna ut hur långt det tar att göra det här, hinner man ta den här kontrollen, hinner man inte ta den här kontrollen. Och det har jag med mig mycket från multisport sen tidigare, så det var verkligen min styrka. Men har jag funderat på när 27 var lättblockad. Det är lättare att cykla iväg. Vi frågar om vi ska ta kontrollen här bort eller inte. Men jag tror att det kan vara lite halvtajt att bara ta alla obligatoriska. Så vi ska safe alla obligatoriska och så ska vi plocka så mycket poäng vi kan på vägen. Eller så ska man bara ge sig upp här. Vi tar oss upp på skidbacken. Ja. Runt kontroll 36 var det en fantastisk vy. Vi kom upp där och har ljuset. För första gången så kommer vi från minusgraderna tror jag också då. Det var ju ganska kallt där nere i dalen så att det kändes riktigt bra. Hur är taktiken här i laget? Vem är det som håller kartan? Vem är det som är arg och vem är det som bestämmer? Orienteraren håller kartan. Mina orienteringskunskaper är ganska bra. Jag har sprungit en del orientering eftersom min fru är orienterare och från början ofrivilligt får följa med och sen även fått upp ögonen för den sporten då, gjort ett par orienteringstävlingar och lite stafetter och grejer. Ni springer ju. Är det så bra val nu även på nervägen eller? Det är bra. Det tror du? Ja, alltså det är klart att det har varit bättre att cykla ut men man ska släpa cykeln upp då så ska man vara trygg ut för. Det blir så bra här. Bäst så här. Stoppa i oss lite här då. Men nu har vi hållit på i dryga timmen. André drar väl lite mer på de flacka partierna så kan jag ligga bakom. Hinna läsa lite mer karta och få liksom lite slipstream bakom. Jaha, därför du inte hjälpte till på vägen. Ja, exakt. Man ska alltid ha något att skylla på. Alltid något att skylla på. Viktigt, viktigt att ha det. Tänk ut på förhand. Kom på något. Ja, vi står ju här mitt uppe på toppen av Lindvallen. För kontroll nummer 36, det är en obligatorisk kontroll. Det blir vi lite omkastningar på vägen hit. Vi såg några tjejer valde att springa upp hit och lämna cykeln där nere. Vad tycker du? Var smart eller dåligt? Nej, de kommer ju definitivt vara lite långsamma på vägen ner. Det kändes jobbigt när jag stod här utan cykel och de andra rullade iväg och de började springa ner. Man var inte avundsjuk på dem. Det verkar man inte. Hur går det? Det går bra, tror jag. Lite tokiga vägval, men nu så känns det som att vi är på G. Vi är på Östfjället, där nere ligger kontrollen vid kärnan här, otroligt vackert. Vi är 2 timmar in i det taktiska äventyret och vi har lite svårt att förutse vilka som kommer komma först dit. Det är nog förmodligen inte det snabbaste laget, för de har nog varit ganska långt bort här vid Hundfjället och jagat lite kontroller, så de borde vara sist hit. Jag har fortfarande inte sett några här, men de borde vara på ingång snart. Ja, vi har ju första lag till obligatoriska kontrollen nummer 19, det är Kastensson och det är Gottberg. Ni ser fräsch ut, grabbar. Det känns jävligt bra. Vi har gjort bedömningen att det är 12-15 kilometer här. Och det kommer ta 2 timmar. Så vi ska börja med det nu. Jag tror det kommer bli tajt att hinna. För det är
bra bit kvar här på kartan och det är inte lång tid kvar nu. Ja, gött. Kör hårt, kör hårt. Ha det bra, grabbar. Gött. Det är många som har underskattat terrängen och längden av distansen uppe på fjället, för det tar alltid längre tid. Ni kom springande upp på Tandedalsfjället. Var det en bra plan eller vad känner ni där? Det var en bra plan, men sen insåg vi att vi tänkte lite fel kanske. Jag har fått den här muslåten på hjärnan nu. Our time is running out. Jag har en och kvart på oss här. Ja, det är bra. Stå er på. Vi befinner oss på toppen Högis. Bakom oss har vi kontroll nummer 16, precis vid granen där. Vi har även en obligatorisk på toppen, Sälfjället. Vi vet från gårdagen att det tar ungefär 20 minuter att komma upp för Sälfjället om man har bråttom. Och jag skulle tippa på att det rör sig ungefär lika mycket tid för att ta sig upp hit och att ta sig upp på Östfjället. Nu med en och en halv timmes tävlingstid kvar vet vi att det är väldigt få lag som har tagit just de här tre kontrollerna. Men det kan bli väldigt intressant med tidsrymden och kanske lite minuspoäng för vissa lag på slutet, eller till och med diskvalifikation om de inte är i mål inom 4 timmar och 15 minuter. Ja, men jag tänker nedanför, för det liften slutar ju där. Vi kör bort där och kollar. Ja, visst. Tar vi. Ja, alltså. 10. Sen gör vi bedömningen om vi hinner. Just det. Ta 2. Annars så tar vi 8:an och sen upp till målet och hämta 3:an. Just det. Från kontroll 16 tog vi, gick det cykla ganska bra. Vi gnetade på där och lyckades plocka några kontroller på vägen där också som fanns lite undangömda. Så att vi kände att vi låg bra till. Vi hade koll på hur många tummar vi hade fram till målet. Ja, men den sista timmen, halvtimmen, då hade vi 3 obligatoriska kontroller kvar och vi började bli ganska stressade. Så då så körde vi på och verkligen pushade och gjorde det bra. Full fart utåt. Ja. Vi tar mot liften. Ja. Det är gött att ha cykeln nu på nedvägen. Ja. Det är viktigt att kliva. Det verkar som att man har goda möjligheter att hinna tidsspärren i alla fall till mål. Ja, det känns lite bråttom nu alltså. Nu har vi 50 minuter på oss. 8 kilometer på skoterled. Nej tack. Jag funkar. Nej tack. Det blir bra. Fram på slutet där så tror jag vi börjar bli ganska trötta och vi har, alltså vi kämpar på och när vi kommer fram till kontroll 8 och ska stämpla så hittar vi inte pinnen. Vände oss om, sprang till cyklarna, hoppade på, cyklade tillbaka hela den spången. Jag tror det var 2-3 kilometer. För jag hade någon konstig magkänsla av att där halkade jag på ett ställe. Så att, men när vi sprang upp där, 200 meter upp för den där backen, mitt i blåbärsriset, så låg ju den där pinnen. Så det bara blev en stor kram där och sen bara, nu kör vi. Ja, men när vi plockade sista tredje kontrollen, då visste vi att vi kommer klara det inom tid och vi hade gjort ett bra race. Så då bara körde vi full fart för vi tänkte att är det någon som har samma poäng som oss, då ska vi i alla fall slå dem i tid. Ja, vi började vara stressade med tiden faktiskt. Gick upp för liften den vägen. Yes. Så det ska ju vara på den sidan. Jag tycker det ska vara här i kartan. Ja. En, två, tre lag på plats. Det är snart 45 minuter kvar till de måste vara i mål. Ingen arm har tagit kontroll nummer 3 igen. Alla måste upp på Sälfjället. Kartan svarig. Och ta sig härifrån och dit. Det är tajt nu alltså. De har ju tänkt helt rätt här va? Men de springer fel. De stod 40 meter från kontrollen och så sprang de på fel håll. Okej. Okay. Bra jobbat! Vi
Vi har varit starka. Nej, hon är ett monster alltså. Väldigt, väldigt trevligt monster. Trevligt monster. Men sen vet tusan alltså hur många lag som klarar hela obligatoriska banan alltså. Ja, vi kör i fjället. Ja, då är vi allerede i höjden. Nu tror jag att de hittar den här. Det var inte bra alltså. Kommer ni in då? Ja, vi hoppas det. Nu jävlar det bara lägga in sista växeln och bara mata in i mål. Men nu är det ju lite tidspressat här. Det är lugnt. Ja, när vi var nedanför den skidbacken var det väl 40 minuter kvar. Och sen slog Andrea på sina watt upp där för backen och det var kämpigt att hänga på. Men när vi var uppe var det 30 minuter kvar och sen var det full fart mot målet. Ja, men sista halvtimmen var en mental utmaning. Det var initialt var så här, ja, men det kanske inte ens, vi kommer inte hinna på de här 15 minuter strafftid. Vi kanske blir viskade. Laddade på allt vi hade in mot mål. Alarmet går på 12.00. Det var ju ungefär 5 sekunder innan ni stämplade in den sista kontrollen. 12.00 är tiden som gäller. Jag har loggat 03.56. Ja, men vi startar ju några minuter sen. 12.00 som var... Det stod ju att hålla starten grejer. Ja, ja. Ja, just det. Vi hade inte 4 timmar utan det var klockslaget. Ja. 12, ja. Stämplade målkontrollen och sen lite senare då fick vi reda på att vi var 12 sekunder för sen. Så då fick vi straff, 15 poängs avdrag. 12 sekunder fattades. Ah. Ja. Ja. Vi insåg att vi måste klara testet så att vi har en hel helg med godkända test. Vi cyklar upp då mot kontrollen med 3 som var den sista obligatoriska. Så vänder vi tillbaka, vi cyklar på och jag ligger före och sen hör jag bara dunk. Och då smäller det. När jag vänder mig om så ser jag Micke ligga på backen. Han cykel och han själv ligger ju där som en påse skridskor ungefär. Första tanken var att ta reda på hur Micke var med Micke, men han ställde sig upp ganska fort. Så då tog jag och rätade till hans styre. Så att det var rakt. Sen sa jag att nu ska vi i mål. På slutet, sista 40 minuterna, blev en riktig berg- och dalbana för oss kan man säga. Men vi var riktigt nöjda och vi gjorde det väldigt bra hela dagen tycker jag. Det beror på vilken väg man tar. Ni har ju ändå genomfört testet nu. Alltså, Nils van der Poels träningsschema i 12 timmar. Hur känns det kroppen? Det känns som det ska kännas, smörbultar. Vi är jäkligt nöjda idag. Vi har haft bra samarbete och hade en riktigt bra plan. Ja, det är bara sekunder kvar innan den officiella deadlinen på 15 minuter försening går och då blir man ju naturligtvis diskad i test nummer 3. Man har ju naturligtvis genomfört testet, men i själva tävlingsmomentet blir man diskad. Vi har endast 5 lag. Där går signalen, hör vi i bakgrunden. Vi har just nu tror jag 5 lag i mål ända som klarade timecap. Så det är många som har räknat lite fel och kanske liksom inte insett att det ligger ganska högt upp den här målgången. Så att det är många som är försenade. Stämpla. Hur känns det kroppen? Jag kan känna igen mig frustrationen av att vara vilse på ett fjäll. Det har också varit några gånger när jag har varit ute och tränat. Ja, jag ska brotta mig in här till Fanny Borgström och Anton Östman som inför dagen alltså låg på en fin andra plats. Ni är ett par minuter sen va? Inte så noggrant. Vart sprack kalkylen, vet ni det? Ja, i en verkstad hemma hos dig tror jag. Du menar att det är fel på materialet? Alltså det har varit väldigt bra material jag fått låna, men vi var ju tvungna att byta cykel efter typ en timme bara. Men hur har det känts under dagen? Har det samarbetet funkat bra? Ja, men då... Jag tycker vi har haft jättebra samarbete. Jag tycker att det var det... Vi tog en fin väg här på slutet också över fjället. Så att vi har... Ja. Test 3 blev ju en väldigt bra resultat för oss. Vi knep andra platsen, även att vi hade 15 minuspoäng. Och framför oss hade vi André och Lars som har varit helt orubbliga hela helgen. Så att vi var riktigt, riktigt nöjda att vi lyckades komma in där. Och då hade vi ändå mer poäng än de som var trea som inte hade fått minuspoäng. Då. Så att,
Ja, men idag handlar det mycket om taktik och det handlade om att få ihop alla obligatoriska kontroller och samtidigt komma i mål i tid. Och det var ju bara vi och ett annat lag som lyckades med det. Så det var jag ändå väldigt stolt över att vi gjorde. Och sen var det ju som man kollar på resultatlistan, det är ju 3 poäng till andra plats. Och då har vi slagit liksom alla män på de 2 här. Och det, ja, vi var starka idag, vi är väldigt nöjda. Ja, test 3, det taktiska äventyret, visade sig vara, alltså det blir ett taktiskt spännande äventyr. Ja, det har varit väldigt spännande. Det var ju väldigt många som hade problem med att beräkna tidsåtgången, hur lång liksom sluttiden och allting. Vi trodde ju inte att man skulle hinna alla, utan att det var ganska tajt kanske bara att det var obligatoriskt. Men jag ser att många av deltagarna var ju tydligt mer optimistiska på att samla många poäng. Och det märktes också, det var ju många som inte klarade tiden. Man märkte det, vi stod vid kontroll nummer 19, det var ungefär halvväg, så där var det ganska panik. De första 2 lagen som kom, de hade tydligt fokus på just tidsåtgången. De bara, det är 2 timmar kvar, vi måste tillbaka. Mm. Men det var kul att se dem, samarbetet, glada miner, det var verkligen en härlig dag på fjället ute i liksom fjällvärlden. De fick uppleva mycket bra. Ja, verkligen. Avslutningen när vi hade gått i mål var ju väldigt bra. Det blev lite gött häng där uppe och lite utvärdering som man gör när man har karta och orientering, så alla berättar om sina vägval och vad man har bommat och vad man har gjort fel. Så att det blev en bra avslutning där, tycker jag. Jag tyckte att det har varit en fantastisk helg. Det har varit ett kul upplägg, det har varit annorlunda. Det har varit härligt att få känna att man är en grupp som liksom pushar sina gränser, men också att man har lagt till den här lilla kryddan av tävling, för det gör ju alltid något extra med människor. Sen tycker jag att både Hans och Nils har varit väldigt öppna och väldigt så här personliga och släppt in oss andra mycket, så det var väldigt fint. Tackar att man fick vara med bland de här lite mer elitfolket än... Tittar man på testerna så var det ju utmanande hela vägen. Det satte verkligen alla sinnen, alla muskler på ordentliga prov, och så här efter känns det riktigt härligt att ha genomfört alltihop. Alla har varit så jävla peppande, fast man är liksom längst ner på listan så har man ändå de här hejaroperna, och man blir varvad och ändå liksom klapp på axeln och man liksom peppar varann. Och det tror jag Nils och Hans har varit jävligt bra på att få gruppen att göra, så tror jag. Ja, men på ett sätt var det väldigt bra, tycker jag, att Nils var skadad. För det var helt fantastiskt att han stod där ute längs banan och hejade på en när man gick upp för den där jäkla backen och stod ute på kontrollerna mitt på fjället. Så det gav nästan bara mervärde att han också var där och hejade och lyfte fram en hela helgen. Stämningen i gruppen var genom hela helgen supergod, för alla gick igenom det tillsammans. Superhäftigt att få se så bra idrottare och sen få sitta och käka middag med Hans och Nils. Nils som är liksom en otrolig idrottsman, och Hans också. Och jag som tycker väldigt mycket om skidåkning tycker också att det är fett coolt att träffa Hans. Liksom. Jag kommer nog ändå berätta för mina barnbarn om att jag var med när Nils Vanderpools träningshelg. Det är väl ändå fint. Sen kommer de säkert undra vem han är, men då får jag väl visa något klipp på skridskor eller sådär. Ja, testet är avslutat. Ett stenhårt test vart det till slut, det visste vi inför också. Hur känner du när du ser dem? Har de liksom infriat dina, liksom, de skulle komma hit för att bli trött, ha kul, lära känna varann? Ja, nej, men verkligen, alltså, alla har ju verkligen mött uppgiften och utmaningen. Nästan alla i alla fall. Ja, förutom jag som bröt löpningen som enda person. Men det har varit stenhårt, det har varit kul. Jag tror att de deltagare som kom hit också har njutit av att gräva djupt i ren sann Nils van der Poel-anda. Kul att ni har tittat, följt oss och bra jobbat, Nils. Så kul att du drog ihop det här och bjöd de här grabbarna och tjejerna på det här. Det är väldigt trevligt. Och syns vi framöver. Tja, vad kul att ni har hängt med på vår show här i Sälen den senaste avsnitten. Vi har haft superroligt, jag, Hans och alla deltagare som vi faktiskt varit väldigt imponerade av. Hur de har tagit sig an fjället och de utmaningar vi har ställt inför dem. Till det här så gjordes också en talkshow där Hans frågade ut mig om diverse kring min karriär och min träning som låg i grunden till inspirationen till testet. Vill ni se den så finns den här. Jag hade gjort det här förut, men de ser att den ska finnas här. Så här är den.